Vi är i Malmö där riksbankschef Erik Thedéen precis har hållit en presskonferens med anledning av förmiddagens räntebesked. Ett besked som alltså var att styrräntan sänks med 0,25 procentenheter till 1,75%. Erik Thedéen, vad var det som avgjorde att det var där ni landade till slut? Men vi hade mötet i juni, så la vi en prognos att inflationen skulle vara lite högre under det här året och sen komma ner. Och sen fick vi några utfall där inflationen var högre. Vi hade också prisplaner som var lågt förhöjda. Och då valde vi att inte göra någonting i augusti. Nu känner vi oss lite tryggare på att inflationen verkligen är på väg ner. Den har närmat sig vår prognos. Prisplanerna kommer ner, kronan är stärkt, inflationsförväntningarna är väl förankrade. Och vi börjar med en mycket svag ekonomisk utveckling. Nu ser vi tecken på att den börjar stiga, men det är ändå så att allting tyder på att tillväxten i år blir sämre än vad vi trodde för ett år sedan. Så att vi går in i det här med ganska mycket lediga resurser. Förhandstipsen gick ovanligt mycket isär inför det här räntebeskedet, och även efterhand här har ni fått både ris och ros. Var det ovanligt svårt beslut? Ja, men det var väl den meningen att, som du indikerar, så brukar det vara ganska tydligt en majoritet för det beslut som vi sen kommer med. Det vill säga, vi har sagt ungefär vad vi ska göra eller hur vi tänker, och sen så värderas det där på marknaden och det brukar landa ganska. I det här fallet var det ju, som jag också sagt, ett svårt beslut. Man kan argumentera åt båda håll. Vi hade ju en ledamot som reserverat sig, så att det speglar väl det där att det här går att väga av på olika sätt. Som du nämnde precis här, vice riksbankschef Anna Seim reserverade sig. Hon hade velat se då en oförändrad styrränta. En sån här oenighet, den är ganska ovanlig. Hur ser du på den? Den är ovanlig, det har inte skett nu på 2 år eller någonting sånt där, va? Men tidigare har den varit mer vanlig. Så det beror väl lite på både vilka ledamöter som sitter och också framförallt vad det är för omvärld. Jag tycker att det är naturligt. Vi är 5 stycken, vi ska fatta våra självständiga bedömningar och beslut. Och ibland och ofta landar vi i samma, men inte alltid med samma nyanser. Det är det som kommer fram i de här protokollen. I det här fallet så vägde det över då för min kollega, och då valde hon att reservera sig. Ni sänker räntan trots att inflationen ligger kvar ganska tydligt över ert mål. Hur vågar ni det? Nej, det är för den här tryggheten att inflationen kommer ner. Vi vet att det finns ett antal tillfälliga effekter, bland annat den här så kallade korgeffekten som gjorde att vi har så att säga fått en inflation som förhöjs under det här året, men som rimligen kommer tillbaka under nästa år. Så att när man tittar på de här olika faktorerna så känner vi oss trygga med att vi kommer att komma ner mot 2% och till och med kanske lite under, och det är därför som vi, som du uttrycker det, vågar göra detta. Regeringen presenterade ju igår en ovanligt expansiv budget då med bland annat en halverad matmoms. Hur tar ni hänsyn till den? Den ligger i vår prognos på 2 sätt. Dels så ligger den här samlade finanspolitiska expansionen. Den påverkar då efterfrågan, så den leder till en lite högre tillväxtprognos och privat konsumtionsprognos än vad vi annars skulle haft. Och sen finns den här tekniska effekten på KPI då, att matmomsen drar ju ner inflationen först under 2 år och sen höjer den igen då. Om de nu följer det de har sagt, nämligen att de ska återigen höja matmomsen slutet på 2027. Den svaga konjunkturen här med hög arbetslöshet och låg BNP-tillväxten har ju bitit sig fast trots att ni har sänkt styrräntan nu i 1,5 år med totalt 2,25 procentenheter. Varför biter inte sänkningarna? Jag tror att de biter. Jag tror att vi får effekter, men den är mindre än vad eller i alla fall tillväxten har inte blivit så stark som vi har hoppats och många andra hoppas. Jag tror att det är 2 effekter. Det ena är geopolitiken som fortsätter. Geopolitik och ekonomisk så att säga, spänningar. Det är tullar, det är krig i vårt närområde. Allt det här påverkar framtidsförväntningar. Vi har ju sett att hushållen har haft väldigt, väldigt låga framtidsförväntningar, även om de har kommit upp något. Det är det ena. Det andra är att hushållen gick in högt skuldsatta i detta. Fick se både högre inflation, högre räntor. Man fick en ganska ordentlig smäll mot hushållsinkomster. Och de som gick in i det här, de kanske tänker så här att nästa gång det här sker, då ska jag ha lite starkare balansräkning. Då ska jag ha mindre skulder och högre sparande. Och gör man det, ja då kommer man att spara lite mer snarare än konsumera, och det kommer då fördröja den här konjunkturåterhämtningen. Trots det här nu så säger ni att det är färdigsänkt på ett tag. Varför det? För det är vår bästa bedömning. Vår prognos nästa år är att tillväxten blir knappt 3 procentenheter. Även konsumtionen kommer stiga då på ungefär 3%. Så det är en ganska ordentlig förändring av svensk ekonomi som vi ser framför oss. Och då är det rimligt att när man också tittar på inflationsprognosen att säga att det är färdigsänkt. Men de här räntebanorna, de gör ju vi för att presentera vår bästa bedömning, men de är genuint osäkra. Och det är bara att gå tillbaka och titta att vi får ju ibland fel i räntebanorna. Men vår bästa bedömning presenterar vi ändå.
Kronan har ju stärkts 15% mot dollarn i år. Hur mycket diskuterar ni kronans värde på de penningpolitiska mötena? Varierar väl. Det här mötet var inte det i fokus. Den har inte varierat så mycket sedan senaste mötet och vi konstaterar väl, det gör vi också i beslutet, att den har ju stärkt som du säger under, nu tog du dollarn, det är det mest, den är inte stärkt lika mycket mot andra valutor, men det här ger också det en ökad trygghet för att inflationen kommer ner, för det här borde då det påverka importpriser och sånt som gör att vi i alla fall inte borde få ett kostnadstryck upp på den sidan. Slutligen då, apropå dollar och USA, Federal Reserve sänkte ju räntan förra veckan till slut. Hur påverkar detta er? Jag ser det som ett utslag för att deras bedömning är att ekonomin är svagare. De har ju en svagare arbetsmarknad. De har ju dubbla mål. De har ju både arbetsmarknad och inflationsmål. Och när man lyssnar på presskonferens och den kommunikation så handlar det ju om att de är då lite oroade för arbetsmarknaden helt enkelt och tycker att det går att förena med ändå med stabila priser. Så att det är väl bara att konstatera att världens största ekonomi är inte stark utan snarare ganska så svag.